Jaha! Det är dags nu. Vad är det dags för? Är det en ny dag? En ny dag. En ny härlig dag. Ny rykande färs. Det här är första tagningen. Nej, det är inte. Jag filmar lite grann utanför. Okej, okay. Men det är en ny härlig dag. Fint. Men jag har inte lagt upp den än, så jag klipper in den nu. Nu, sådär. Nu har de sett hur det ser ut utanför. Så såg det ut. Ja, vi ska rulla vidare. Vi är ju faktiskt på väg från Santa Cristina för att utredningen går. Superspännande utredning. Det här ska bli så kul att få släppa till er. Ja, någon gång under hösten. Vi får se. Våren kanske. Vi vet inte riktigt. Det är mycket som ska ske på kanalen. Vi rullar nu mot Miami. Miami. Och ska stanna där. Nu är det några timmars körning. Vad säger du? Vi räknar ibland med 4-5 timmar, men det kan bli 7-8-9 timmar. Ja, men idag är det nog faktiskt bara 4 timmar ungefär. Så Miami blir det att ta ett stopp egentligen. Vi ska ju hitta en camping där också. Stanna där och sen så ska vi faktiskt vidare lite längre söderut. Det kommer jag berätta om senare i den här bloggen. Vad vi ska. Ja. Men det blir i den här vloggen någon gång. Det blir någon gång här. Du får bara påminna mig. Ja, men det är min telefonhjärna kommer inte ihåg allt. Nej. Men påminna mig bara så ska vi ta dem av er. Härligt. Så att det blir fortsatt timmar med bil egentligen bara nu. Lenny, kolla, kan jag kolla fåglar? Vad är det? Fåglar. Två stycken vita där, ser du? Nej, men det är ju såna vita fåglar. Som går på backen. Ja, det såg ju som flamingos. Ja. Fast de har inte hunnit bli rosa än. Vi såg flamingos igår. Då får du ta bakrutan så tror jag att du ser dem. Det är nog barnflamingos då. Men det... Barn, där ser vi. Där. Vi tror att det här är en så kallad vit fågel. Nej, kolla det är rosa där. Är det flamingos? Det är rosa på sidan. Ja, det är barn. Tror du det? Ja, men hur det blir mer åka bil, så kanske någon fin vy kan de få. Nej, jag kan filma en vy nu. Ja. Jag klipper dit direkt. Istället för modem så köper vi en buss som är för. De åker med, ja. Bakom oss. Ja, med en stor jävla parabol. Så vi alltid har täckning i andra bussen. Ja, vi tar en jag kan köra sändningsbussen. Vi kan ha kabel emellan, tänker jag. Det löser sig. Men jag tror vi ska köpa en sån sändningstrailer annars. De är mycket större. Utskjutbara sidor och sånt. Ja. Låter dyrt. Nej. Det är säkert. Jag fixar. Okej. Okej, hör du? Ja, jag hör det. Det ska vara bra pris. Ja, det ska vara bra pris. 33 grader. Är det 33? 33. Känns inte som 33. Det känns som 32,3. 3. Är det 33? 3. 3. Vi har åkt buss för länge. 33. Ja, verkligen. Vi har åkt buss för länge. Jag har inte pratat med någon på 6 timmar. 6 timmar. Det är 33. 3. 3. Nu har det slått över. Det känns inte som 33. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3. Oh my god. Vad säger han då? Blir det lunch nu? Ja, nu är det lunch. Skojar ni med att du ska äta en... vad sa ni? Amerikansk buffé sa vi. Ja. Och då kontrar du med afrikansk buffé. Ja, jag tyckte ni sa afrikansk, det tyckte jag lät spännande. Ja. Det har jag aldrig faktiskt ätit. Nej, men det är tydligen Vilma här. Ja. Har otroligt tips. Mm, jag har varit här flera gånger. Och det är rätter från hela världen. Så det är inte bara amerikansk, utan det är spansk. Lite thai. Ja, det finns också. Alltså, så bra han blev nu. Wow. Nu drar vi. Jag har lite sås. Ostsås. Ja, lite ska vi ha. Lite ostsås. Du måste smaka det här.
Det här är Niklas favorit. Ja, verkligen. Hittar lite fisk och ris med lite ägg. Vilma har någon slags köttbuffé där. Johan testar hamburgaren. Niklas. Jag tog en hamburgare. Hamburgare. Tony. Mac and cheese. Mac and cheese. Oh, ris, sås, kött, majs. Och här har du lite kyckling och potatis och grejer. Ja, nu är vi i South Comfort RV Resort i... Vad var det här? Southern Comfort RV Resort. Vad? 33 grader ute. 33! 32,8! Här är vi alltså, vi tittar här. East Palm Drive, Florida City i Miami. Inte Dade. Dade. County. Ja, nu fick de lite reklam av oss. Ja. Vi har inte, vi har precis kommit här, vi vet inte. Står precis på kanten på den här, i framåtkant, så måste jag klappa baken lite grann bara. Vi vet ju inte riktigt vad det är för typ av camping. Nej, men det enda vi vet i alla fall. En pool finns det. Nej, att vi ska till poolen nu. Och det finns tvättmöjligheter här också. Och det finns faktiskt toalett. Det finns toalett? Det finns toalett. Ja, det finns toalett. Nu har vi ju tvättat, men man kanske vill tvätta igen. Alltså, när det ändå finns möjlighet liksom. Kostar ingenting att duscha. Nej, det är bra. Vattnet ingår i avgiften. Vattnet är gratis. Ja. Finns det, har du varit på Frog Lane någon gång? Nej, vad är det för något? Det finns en gata som heter det här. På campingen? Mm. Vi ser dem till där, ja. Ja, där ja. Jag var snabb där. Där har de gratis mjukglass. Åh. Oh. Behöver vi dump station? Okej. Over and out. Men vi får kolla här nu. Ja. Det finns inga fästingar här. Här kan finnas. Nej, vet du vad det finns? Nej. Alligatorer. Ja, de kan vara här också. Men det känns som att det går gräset här. Det kan vara fästingar och allt här. Nu vill jag bara kort här att du tar oss fram till korsningen och berätta vad det är vi ser för någonting. Ja, som ni ser här, vi tar oss ut till den berömda Frog Lane. Frog Lane. Det är den här lane faktiskt. Mm. Där är dump station också. Ja, där borta har vi mjukklassen om man letar till länge. Lite smält kanske men. Ja. Här har ju många kändisar gått. Ja, det har det. Ja. Alltså, Johan från Laxton. Han har varit. Ja. Jag vet inte riktigt, poolen var ju ditåt. En ditåt. Och, men sen är frågan var duschar och sånt finns här. Det vet jag inte. Där finns duschar. Där finns duschar. Johan hittar alltid dusch. Ja, verkligen. Ja. Nu kommer också han snickan. Ja. Hör du, vad gör vi här då? Bara kort. Ja, lite kort här nu. Nu är vi ju här och ska stanna i ett par timmar. Sova. Hej. Hej, hej. Sova här i ett par timmar och sen ska vi vidare imorgon. Då hörni, ska vi ta oss ännu längre söderut. Man trodde inte det går att komma längre söderut, men det gör det faktiskt. Jag tycker vi håller lite grann till för det faktiskt. Ja, lite till. Mm, men vi ska söderut. Söderut, lite till. Lite till söderut. Och det är ju en utredning va? Det är en utredning. Ja. Som ska genomföras. Ge något mer bara. Berätta inte allt, men något. Lite bara. Berätta stället. Vad är det för typ av byggnad? Man kan väl säga museumaktigt liknande, eller sevärdhet kanske. Ja, men precis. Något sånt. Vi håller där så kommer tillbaka efter poolen. Kanske blir en liten film med poolen också. Vi tar antingen det eller så tar vi det absolut sista vi säger ikväll. Ja, man säger det kan komma när som helst. Det kan, man måste titta. Kolla kan, hela vloggen. Nu kommer det hörni. Nu. Nej. Men det är så här, vi är, alltså, det är så här, vi är från Kiruna. Ja. Den här värmen som är här, det är det man upplever i en bastu. Nej, det, ja, alltså, fast det är ju tvärtom också, 34 minus. Ja. Då brukar man ju få vara ute istället, det går ju att gå i det. Jo, det är klart. Men det här är precis, det känns som man rinner bort som en jävla snögubb. Ja. Oh. Och så direkt fläkt också, man blir superglad och bara blåser. Nej, men vi ska inte klaga, vi har tagit oss till
Vad är det, Portugal? Miami. Miami. Portugal. Lite söder om Miami. Ja. Som ni ser, det är en som saknas, det är Vilma. Ja. Hon stack iväg och handla i den här värmen. Ja. Hon stack och shoppa. Men jag tror hon har bränt sig. Hon har bränt sig. Det har jag hänga. Också. Ja, det. Otroligt mycket. Ja. Jag vet inte, någon mer som har bränt sig? Du, Victor, kanske? Nej, jag har inte bränt mig. Jag har inte bränt mig. Vi kan göra så här, vi ställer oss upp då, du och jag. Ja. Vi kan bara jobba där nästan hela dagen inomhus. Va? Ja. Och så går vi ner. Johan, vilka var det som var i pool och solade hela dagen igår? Hela dagen, han var där 10 sekunder. Ja, han var där 20. Han var på väg ner till poolen. Nej, han gick mellan toaletten och husbilen så brann han sig. Ja, det var fan sanning. Ja, det är sanning. Du satt ju fan i skuggan hela jävla dagen i år. Ändå ser du ut på det viset. Nej, men det var riktigt, alltså, ska vi prata lite snabbt om utredningen? Ska vi nämna någonting? Ja. Från igår? Ja, alltså hur det känns idag. Ja. Det är många som var i chock igår. Ja. Av det som hände. Ja, det kan man. Det var, alltså, vi har haft många sjuka SD-metoder. Ja. Alltså även med när du var med. Du, ja. Alltså vi har gärna en sån spökjakt. Men det som var igår var en, det var next level. Den var. Det. Ja. Det var obehagligt faktiskt. Det var riktigt obehagligt. Ja. Du blev ju till och med rädd. Ja, men det var första gången jag blev rädd för. Alltså jag känner verkligen att det här var fan obehagligt. Ja. Och det är sällan jag känner det. Det är ibland när jag. Sett Niklas näckte sig med den här typ. Nej, men det var riktigt creepy. Men du hade en bra kommentar som jag tror att Victor eller någon sa så här, att du har hållit på med det här sedan 2014. Ja. Du har aldrig sett något liknande. Nej. Och det är ju det som är. Det är sant faktiskt. Ja, och alla vi var väl lite traumatiserade. Ja, men vi försökte prata om det när vi åkte hit idag med att man kan inte riktigt smälta den utredningen som blev igår, för det var riktigt bra, riktigt jäkla bra var det. Ja. Men den kommer inte på kanalen för en tag. Så ja, att... det är ett tag kvar, det blir en lång cliffhanger nu, men ändå, den är gjord och den finns. Har ni säkerhetskopierat alla de här filerna absolut nu? Absolut inte. Nej. Jag tror inte någonting vi var där, för fan. Bra Victor, bra svar. Vilka jävla kravar på oss. Ja, ja, det är första som ska vi efter vi går upp här. Vi ska kunna säkerhetskopiera. Ja, flera ställen. Vi har ju hela kvällen på oss. Ja, vi löser det. Är det helgen på er? Det är hela helgen på er. Det ska vara färdigkopierat till imorgon. Ja, bra. Men när går vi ut vart vi ska åka sen? Snart. Det är snart. Så inte här. Än. Okej. Okay. Men vänta, jag ska säga nu. Ja, säg nu. Alltså det är ju så många som har undrat att vart ska ni ta vägen nu? Det här är så spännande. Jag har ju lovat att berätta vad vi ska någonstans. Så självklart ska jag göra det. Alltså nu, håll i er. Only for you nu. Vi ska åka till... Det kommer bli... Vad säger ni? Helt galet! Oh my god. Shit alltså. Jag hörde ju vad det var. Ja. Men vi kan också säga så här. Ja. Fick ett ställe till idag. Oj, ja, men. Ett ställe till hörde av sig. Nej, det vet du inte. Du var ju inte här. Nej, jag drog bara direkt. Här. Ja. De hörde av sig. Så frågade mig, is Laxton in town? Ja, så är vi här. Du sa också, ja, vi är här. Ja, det var. Han tog det på mitt språk. Ja, okay. Nej, utan de hörde av sig och frågade om vi är intresserade. Och självklart är vi det. Men det är inte här. Det är inte i Miami. Utan vi ska... Vidare, norrut. Ja, det är räckskrik. Ja. Norrut, igen? Ja. Ja. Så blir det. Bra. Nordväst. Är det jag som har planerat den här trippen nu? Nej, det är jag. Det låter som det. Johan. Nordväst blir det. Nordväst. Kul. Yes. Så de hör av sig och vilket ställe det är, hörni, det ska jag berätta till er nu också. Okay. Det är alltså... Så är det, nu blir vi bränna. Wow! Oh, yes! Ja. Det är stället. Men vi, nu är jag jättenyfiken också. Hör du inte vad han sa? Så vi bryter här. Johan ska illustrera. Det här är alltså... Han ska säga åter... Hoppa, Johan. Nu ska alltså återspegla det berömda svanhoppet. Har ni sett den teater? Nej, det var inget jävla svanhopp. Ja, han hoppar typ. Jag kan djupt det här. Ta tag i linan igen. Nu ska Johan alltså göra det berömda svanhoppet. Det här är alltså från... pjäsen Tchaikovskis Vänner Bird Jump i Miami. VM 1932 med. Då ska vi se. Han tar den berömda stilen han går. Han går när han springer. Han satt hoppar och... Ja! Ja! Härligt! Ädla. På fågeln.
Nej, men jag är en djurvän, ja. Kom här. Det är bara vi på hela campingen som filmar fågeln här. Den är otrolig. Kom. Luktar lite illa. Fågeln. Vad är det mörkt? Hur länge har vi badat egentligen? Vet jag, titta på fingrarna. titta på fingrarna. Det har försvunnit två personer. Ja, jag tänkte du menar att det försvunnit två fingrar. Då har du badat länge. Ja. Inga prajer. Jag måste bara visa det här. Ja. Oj, oj, oj. Helt otroligt. Den här molnen är ju... Wow. Det är så här, vi är på väg till ett ställe som är ganska långt söderut i USA. Och komma ner hit och ha den här värmen och inte ha en pool. Mm. Jag skrev till min sambo också, det känns som jag smälter. När jag smälter bort och jag är så glad att det fanns någonting att kyla av sig. Det är riktigt skönt. För det här är helt otroligt vad varmt det är. Just, det är för mig. Ja, men det är, skönt att det finns där möjligheten att kunna bara svalka ner sig lite grann. Med tanke på vet du, alltså den värme vi har. Och med, vi pratade om det business, jag och Lenny, och ni har säkert sett i vloggen. Vi springer i kortbyxor och sätter upp allting inför alla kameror och allting. Ja, jag sa det i en blogg också, jävla chippen där. Nej, men det är ju så varmt alltså. Man är inte van vid det. Nej, men det 9 hoodies har jag med mig. Ja, hur många har du använt, Lenny? 0. Jag har 3 med mig, jag har inte använt någon heller. Nej. Jag har faktiskt en. Ja. Jag har inte heller, den ligger också. Jättedönt. Men det har varit, ju längre söderut det kommer hela tiden så blir det bara varmare och varmare. Vi pratade med en person nu som sa, för 2 veckor sedan så hade det varit upp mot 40-45 grader där. Ja. Då sa han det var olidligt. Alltså det här är helt okej. För oss som kommer hit, det här är olidligt. Verkligen. Men jag är så glad att det finns den här poolen. Ja. Men vi sa ju också så här, det vore schysst om det var lite svalare. Lite kallare. Lite kallare. Men å andra sidan, det är ju... Jag tänker mycket, alltså alla gånger vi har utrett där det är minusgrader. Minus. Alltså, det här är första ska vi ta gången några, i... Ska vi ta några exemplar? Vilken sticker ut mest för er? Den kallaste liven är ju Dragon Gate alltså. Det är 100%. Fy fan, 2,5 plusgrad tror jag vi hade inne där. Ja. Och där var vi 12 timmar. Utreda i en frys nästan. Ja, typ. Ja. Nej, och en kyl är ju 8. Ja. Och en frys är 3 va? Nej, den är ju 8 minus va, frys. Ja. Så vi var någonstans mellan kyl och frys. Men jag tänker på alla slott, Ekenäs slott. Vi har... Alltså alla ställen sanatoriet, sanatoriet också i svinkamp. Herregud. Så att det här, om man tänker 10 år snart. Fattar du att det är 10 års jubileum nästa år? Ja, det är helt sjukt. Så det, då, var det, vad ska vi göra då? Jag vet inte, men jag tror jag måste fylla då på ska vi. Jag ska köpa en peruk till dig. Jag kollade lite grann på förra övervaken. Jag bara shit. Jag såg det igår. Jag visste inte att det var så, men nu är det så. Jag såg det igår när du körde Estes metod. Jag sa det. Micke, han är där tunnhård. Nu jävlar. Och jag kan säga, jag tror jag bränt mig där också. Och det var inte något jag tänkte. Men jag ska skaffa en peruk med långt hår bak. Jag tänkte så om jag sparar där och kan man öva. Nej, men tänk att du är en hockeyfrilla. Blont, ja, långt hår, jag bara här. Och så lite sådär Tiger King mustasch. Ja. Vi får se vad som händer. Ja, det så. Vi flömmar runt. Men nu ska du faktiskt tala om vad vi ska göra imorgon. Ja, vad ska jag göra? Ja. Är det så? Jag måste bara filma Johan i det här fantastiska ljuset, kolla. Oj, vad fin han är. Jag får glida förbi bombskalpen. Ja. Oh my god. Men har vi fått storsting allihop eller? Ja, nästan. Men kan inte du simma ut där då Tony och berätta? Det ska jag göra, jag simmar ut hit. Jag simmar i bild. Då, nej, inte hålla fast på byxorna. Jag tänkte bara ta av dem. Alltså på huvudet stängt. Ja. Sen kommer upp sen så blir det succé. Ja. Då är det så här hörni, nu har vi hållit er på halsen tillräckligt länge. Imorgon hörni, då drar vi iväg ner till Key West och utreder kanske... Ja, en av världens mest hemsökta dockor. Jag tror det är världens mest hemsökta dockor. Ja, de säger ju det. Ja. Och det finns dokumentärer om det här.
Vi ska besöka Robert the Doll och vi ska utreda. Oh, alltså jag ryser hela kroppen när jag säger det. Ja, håren sticker upp på vatten. Armar. Armar rakt upp. Nej, det var en annan, det är en annan utredning. Nej, men Robert the Doll kommer bli så spännande att få se den här dockan. Och vi behöver ha en jävla respekt för den här dockan för att och följa de reglerna, för att annars är det tack och godnatt för vissa. Mm. Om man nu ska tänka på, eller tro på det som sägs om det. Jag fick kvar i husbilen när jag direkt. Ja, vi får se. Någon kanske måste offras. Vi får se vem det blir. Ta inte chauffören, bara det är jävligt dumt. Men förutom det så förhoppningsvis har vi tillgång till fler ställen när vi är där. Så att det kanske inte slutar med en utredning, kanske blir fler. Mm. Så Robert är dålig imorgon. Oh. Det får ni inte missa. Vi kommer ju självklart filma lite grann därifrån. Det kommer vi absolut göra. Ja. Men vi ber om lov först, tror jag. Måste vi göra. Ja. Måste vi göra. Ska och alla ni som ska titta på det, ni får be om lov att titta på honom. Ja, det är också. Tänk om det blir en sån ringfilm av det här. Oh, tänk om det blir så. The Ring. The Ring? Har du sett den? Nej, jag har inte. Tittar du på den här filmen så kommer hon ju gående. Va? Ja, du måste kolla The Ring i så fall. Ja, men kolla på den ikväll då. Ja, då är det så här. Videokassett skickas runt. Just ja. Nej, jag trodde du hade den på en sån här kassett. Super 8, nu snackar vi nya grejer. Nej, det är en sån stenskiva som kommer. Nej, det kommer på Super 8, vet du. Vi får sätta upp en sån här maskin med gammal Hedlig som man gör sen du hade i skolan. Tänk oh my god. Ni som kommer se det här, ni kommer se det. Undrar vad ni kommer få känslor att se den här dockan. Ja. Vi vet ju, jag har ju sett många dokumentärer, vi vet ju förhållandes regna till den här. Men vad händer när ni får se det här? Ja. Ja, jag hoppas att vi tittar på det här. Skrämmer upp det här högen här nu. Vilma har inte sagt ett ord. Jo, men hon har skrattat i bakgrunden. Jag tycker att alla kan simma i bild här. Där framme. Så det är, alltså, det är fantastiskt ljus här. Fick du med det? Oh my god. Ja, men vad ska vi säga då? Ska vi säga tack och godnatt? Vi säger godnatt nu hörni. Ja. Vi ska och fortsätta arbeta där borta och upp och åka till Key West och Robert the Doll. Ja. Hej då! Hej då!